Per K. Eriksson har Royal Fighters start i Hugo Åbergs. Hur känns det? Det känns bra. Det känns verkligen bra inför uppladdningen. Bra spår och jag tyckte han gjorde bra lopp i Åring även om det var inte något riktigt lopp för honom. Men han satt med krafter kvar så nej, det känns positivt. Hur har de sista förberedelserna varit inför dagens tävlingar? Nej, det har varit normalt för hans del. Inga riktigt hårdare jobb. Men vi har inte ändrat på schemat som vi brukar inför de andra loppen. Innerspår bakom bilen. Finns det någon annan taktik i ledningen? Nej, det tror jag inte. Jag brukar inte lägga mig i det. Men det är klart att de försöker behålla ledningen så länge det går. Men det får inte kosta hur mycket som helst. Men det är nog plan ett i alla fall. Om du backar bandet för ett halvår sedan, hade du sett honom i Hugo Åbergs som favorit som han är just nu? Nej, det ska jag väl inte sticka ut hakan och säga. Men klart efter elitloppet så kan man väl kunna tro det, ja. Vad tror du om hans chanser ikväll? Ja, det är lite dagsformen. Det är klart, spårlottningen har ju stor och ligger vi på plus. Sen är det dagsformen, alla de här hästarna, det är jämnt lopp. Det ser ut som vem som helst kan vinna, va? Men som sagt, dagsform och spårlottning. Så spårlottningen är vi plus på, dagsformen får vi reda på om några timmar här. Men han är en av dem som kan vinna loppet? Ja, det måste jag tro. Och det tycker jag nog verkligen. Eftersom han har gått de sista 3-4 loppen så måste vi tro det. Några ändringar mot senast? Nej, det tror jag inte. Vi har planerat för barfota sen... Hänger lite på banor och allt sådär, men det känns så här långt att du kommer att köra basgåta.